Vad kan vi göra bättre då? Avskaffa poliskåren. Nej, men de, det är deras jobb. Ja. Men någonting bra kan vi göra. Skaffa langare på lördag. Brännvin åt folket. Eller brännvin åt folket. Ja. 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 Men ungarna blir oroliga. Ungarna blir jätteoroliga. Jag tror vi går upp igen. Jag tycker bara att vi står där och liksom blir lite så här som om det vore något. Ja, du vill inte gå på stänga va? Nej. Vad är klockan? 11. Ja. Tiden går inte så där. Men jag tycker att de ska ta sin promenad också. Många vet jag. Ja, det var trevligt. Ja, så står vi här också. Antingen går vi dit eller också går vi upp igen. Men då vill vi gå dit. Nej, det är då. Eskis! Ja, vi har ju jävligt ingenting nu. Nej, utan vi går upp. Vi går upp. Det är bättre. Jag tror det är lika bra att vi går upp. Ingen sån här utslagsbok. Han frågade, är ni föräldrar? Ja. Vill du vara säker på det först då? Så vi inte hörde till tv-teamet allihopa. Så han inte pratade innan han visste vad det gick ut på. Men de kunde inte tänka sig vara med i tv. För de höll så less på det här med ABC. Ja. De är så less på ABC. Det är fruktansvärt. De är så besvikna att sova. För här hade de ju chansen att säga faktiskt men de litade ju nästan inte ens på oss när vi var ute. Det var nästan som de var aggressiva från början. Innan vi verkligen kom till tal så fick säga att det var inte ett nyhetsprogram va? Det är man skäms att bo i Rinkeby till exempel när man ska söka jobb kan man inte säga att då bor man i Rinkeby, då får man ingen jobb. Man säger att man bor i Spånga. Han sa någonting om en bil också, kom du ihåg det? Han skulle försöka sälja en bil. Mm. Då kunde han inte säga att de skulle komma och titta på den här Rinkeby utan han fick köra den om det var till Bromsten eller Spånga. Mm. För att få den såld. Folk åkte inte hit till Rinkeby och tittade på den. Rinkeby var nedskrivet, Rinkeby var skit. De gör inget längre. En sa det att jag tänker bo här tills jag växer upp, sen sticker jag härifrån. Jag har kul nu, så länge. Då kände ju vi som föräldrar då att, herregud, vi jobbar ju för er, kämpar för er. Ni måste ställa upp och hjälpa till. Vi tror på er och vi tror på Rinkeby. Men de hade liksom resignerat totalt. Tack, Kalle. Samma sak där. Vi vill ju att ni ska kunna gå söka jobb. Och kunna stå för att ni är från Rinkeby. Själv går jag med en knapp på min jacka där det står Rinkeby världens by. Ja, men det är en annan sak. Du, alltså, jag har aldrig skämts att jag bor i Rinkeby. Jag är bara stolt över det. Mm. Jag skulle inte vilja bo något annat ställe. Mm. För här är det roligt. Här händer saker. Men, och det är en annan sak. För du är vuxen. Mm. Dig vet om att du är inte med i bland de där värstingarna i Rinkeby centrum. Men det är bara inse sanningen. Ja, vad är den? Du kan, det är inte så bra att bo i Rinkeby. Men varför är det? Vi kan ju göra det bättre. Rinkeby, det är ju ett hål i samhället. Det är svårt att komma upp ifrån det hålet. Om du nu känner så att Rinkeby är ett hål. Ja. Tycker inte du att man ska försöka ändra på det då, tillsammans? Att göra det bra här? Jo, men... Och det bästa vore ju om ni ungdomar ställer upp också, va? Det kommer man aldrig göra. Aldrig. Men tror du inte det? De skrattar de vuxna i ansiktet.
Ja, men du tror jag inte tänker efter innerst inne, va? De gav oss ett klubbrum och det. Och... Fast sen på nätterna så går de ut och gör värre saker i alla fall. Därför, det är så. Varför det är... gör man det då? Varför går man ut på nätterna och gör värre saker? Samhället är för snällt. Är det en protest? Nej, det är ingen protest. Ja, men ni måste ju uppnå någonting med liksom att ni går ut. Är det för att ni inte har något annat att göra? Men det är för att de... Det är väl spännande, de vågar göra sådana saker. Sen blir de mer modiga och vågar göra det och det. Sen går det för långt. Sen går det för långt. I Rinkeby är nästan alla människor invandrare. Trots detta är Karipidis den enda invandrare och den enda mannen som ständigt finns med i föräldragruppen. När han går hem till sin egen familj gör han ett sista försök att värva gatans barn till ungdomsgården. I 4 år har han gjort sina nattliga vändor. När polisen kör bil ända in i tunnelbaningången och inte vågar stiga ur, bor han trygg och ingen bråkar när han finns i närheten. Alldeles säkert äger han någonting som polisen inte har. Elden brinner på gatstenarna. Det skulle kunna vara en bild från en stad i uppror. Men bilden föreställer ett gäng uttråkade killar i en förort till Stockholm. Kanske önskar de att elden kunde sprida sig. Men snart skälldör lågorna mot den kalla stenen. När föräldragruppen stängt ungdomsgården vakar 5 tonårsmammor över den sovande förorten. De väntar på gängets återkomst från diskoteken inne i stan. Under tiden tar de sista tunnelbanan in till Stockholm och tänder ett ljus för den mördade Johnny på Götgatan, alldeles utanför Gunnarssons konditori. När de 5 vänder hem på gångbroarna över motorvägarna är klockan 3. Snart sover de alla och någon anlägger då en brand i Rinkebyskolan. Det måste vara kallt i den stad där man tänder så många lågor denna natt. Så det är mycket som gör det. Jag tycker föräldrarna kan göra mycket för att det ska gå bra. Frågan är hur vi ska komma åt. Va? Jo, det måste vi göra faktiskt på det sättet att vi kan sinsemellan som invandrare ta den här kontakten först. Det har vi ju också märkt i den här föräldragruppen då, att vi har ju väldigt, väldigt få, kom och sitta här, väldigt, väldigt få pappor. Ja. Det är mest mammor som ställer upp och är ute. Ja. Även bland svenskar alltså. Tonårskillarna måste ju bli lite konfunderade. Så vad händer här då? Jag står mitt emellan. Där sitter pappa och han är jätteduktig. Han bryr sig inte. Och där är mamma. Hon börjar gå ut. De måste ju bli... Väldigt vilsna. Ja, vilsna. Då måste det ju krocka i huvudet på dem. De är uppvuxna kanske här i Sverige då. Vad tänker de då? Ska jag luta mot pappa så eller ska jag vara mer åt mamma? Eller jag vill bli en bra man? Det blir ju krockar, kulturkrockar. Och... De ser va? Att det är mamma som
som tar hand om det här barnet. Allt det är hon som gör, va? Även att kanske jag tittar på min pappa, han bryr sig inte om någonting. Och jag är tuff, men det är en kort period. Mm. Och sen kommer man tillbaka, va? Efter tonåringen kommer tillbaka att nej, när jag ser min mamma stark, va? Det är hon som har kämpat. Ja, men om de inte orkar då? Tänk dig, jag har mött dagismammor då som är väldigt trötta. De jobbar och tar hand om barn. Jag menar, det blir en maktlöshet, va? Som är enorm. Eller till slut kanske de inte orkar ta sig ur det där. Men då måste man ju få med mannen, tycker jag då. Då. Som jag då kanske en annan åsikt om. Det här är svårare, tycker jag. Jo, men de skiljer på svenska samhället. De skiljer på mammorna. Men de skäller inte på sig själva. Nej, de har rätt alltid, va? Då kan man ju undra hur de ser på oss, svenska mammor som är ute då på natten. Jo, och som de ser oss som kanske lite dåliga kvinnor som är ute. Och... Jag frågar ju hur, vad de tycker och anser om oss. De gör det. Jo. Därför deras kvinnor ska inte gå ut eller ha kontakt med svenska kvinnor. Det är tur att vi är så starka så vi inte bryr oss då. Ja. När man har druckit sånt där stark kaffe då brukar det bli lite tjockt i botten, va? Jag har en kompis som kommer från Egypten. Hon brukar kunna spå. Jag brukar göra det också. Ni gör det? Man kan se. Den är lite kojärta. Ja, Stefan. Jag ser en hund, jag vet inte, runt i koppet. Jag har 2-3 stället, jag ser en hund. Jag vet inte om det är... Där. Visst? Mm, jo. Ser han också det? En hund? Ja. Ja. Jag har ingen hund. Nej. Och jag har inte haft tanke på att skaffa. Och här har jag också att titta ögonen här. Var? Öronen. På den här biten. Det då ser man att man ska ha fingret så här, va? Mm. Och då ser man någonting där också som är viktigt i livet. Mm-hmm. Så här i botten. Om jag ska stoppa ner fingret? Fingret. Jag ser om det. Och så kan jag ta upp. Ja. Kommer det ut. Jag ser hunden igen. Nej, men vad konstigt. Ja, titta, jag ser den igen. Det sägs att hunden står för kaos och död, men också för återfödsel. Den sägs också vara budbärare mellan himmel och helvete och till och med uppfinnare av elden. Jag ska ha 2 snapsar till Elin. Nähä, sa jag. Anki och Rosalie lämnar Avring som en gång flyttade över gränsen mellan Irak och Iran. Anki undrar över vad en hund som dyker upp i en kaffekopp kan betyda. I en tid när Berlinmuren faller utan att någon kan förklara hur det gick till bör man kanske också ta en hund i en kopp på allvar. Det kommer från föräldragruppen. Vi söker ordförande i föreningen. Ja, han är där borta. Ni kommer att säga att de går och gör det direkt. Alltså. De tänker inte att det ger skada eller sånt. De gör bara att de har ingenting att göra. Ja, det är väldigt vad de gör. Det är det blandade turkiska, svenska, grekiska. Det är alla nationaliteter på dem. Va? Det som kommer några pappagrar som man kan få lite mer kontakt och... Att hon ser att det är även papper då. Det är aldrig någon man ute med. Aldrig någon man. Det är bara vi mammor som går. Va? Även om vi inte är rädda för ungdomarna så är det ju alla ändå det här. Man går inte på dem. Va? Nej. Man säger inte så mycket. Jag som tjej då, då vad kan hända? Det kan ju vara någon som det tänder snett hos. Han kanske har en kniv på sig eller någonting sånt här. Om det är så någon... Det alla känner nästan varandra. Som bor är det ju ute i Rinkeby. Turkar och bland turkar, va?
om någon ungdom ser någon äldre människa som går förbi, då gör inte det dumma saker. Då slutar. Om äldre kommer och säger till unga, så gå hem och lägg dig, eller när jag säger till pappa och mamma att du är. Så han eller hon går hem. Det var meningen att vi skulle söka lokaler där uppe. Alltså. För två, tre år sedan sökte vi vuxenklubben. Alltså. Lämnat in ansökan. Det hade aldrig något svar för oss. Så man känner sig diskriminerad. Så att det, man ger inte mycket vettigt. Så att man hoppar av. Det är ingen idé att... Nej, men det är inte ju. Man känner som ni känner, alltså, när ni går 15-17 gånger i varje... Det är ungdom som, eller det ungdomar som förstör och vandaliserar, då får ta polisen till Vällingby station. Då får de ringa till föräldrarna och ringa till föreningen. Det vill ju vi också, va? Men vi har ju inte den hjälpen av polisen, tyvärr. Vi ringer ju ofta när vi är ute och nattvandrar. Det vi ser ringer vi och rapporterar. Vi vill att det ska komma poliser till centrum när det händer, men de kommer inte. Vi har sagt alltså, både föreningsmedlemmar och föräldrar, alltså, helt öppet att polisen griper alltså, oavsett åldern. Det är någonting alltså. Som vi också vill. Vi vill också att man ska gripa dem, att man ska väcka åtal jämt, även om det inte blir en fällande dom. Men bara att man måste markera, va? Förra veckan var det några journalister från Aftonbladet då. Mm. Så kom hit och sa att de har sagt en sak, att poliser åker med bil ända till tunnelbanan, ingången. Det var då, är det inte vad heter det, någon djungel man lever på? Det stod vi och tittade på. Snirklat, åkte runt, blev sen rätt in i tunnelbanan. Är de rätt för ungdomar, eller är de rätt för som bor i Rinkeby? Nej, de är rätt för ungdomarna, tror jag. De vill visa att vi... Min åsikt alltså, de vill visa att de som bor i Rinkeby är, vad heter det, sådana vilda djur eller sådana. Som kommer in med galler i bilen ändå i Rinkeby centrum. Och det ger ingen respekt för ungarna alls, ingenting. Om man tänker på andra delar i Stockholm, alltså andra orter som gör ännu värre saker, va, görs. Men ändå kommer det inte på massmedia, va. Man kan höra alltså, det gjorde ungdomar i... Hässelby eller någonting annat ställe, va? Det kommer inte ändå i massmedia, men om det händer någonting i Rinkeby, så är det på massmedia, då är det svartmålat Rinkeby. Det finns mycket invandrare, det är därför alltså de kallar sig. Ja, så man har valt ut det här stället och smutsat. Inte bara det, utan det är försvarlöst också faktiskt. För oss är det inte lättare att sätta och skriva direkt en artikel till massmedia. Alltså. Det krävs en enorm tid innan man textar. Och oftast man klarar inte heller. Orättvist alltså. Ja, jag menar det, för det ska man ta tillvara på dem ordentligt. Så de inte åker in till stan eller precis, något. Precis, men i stan var ju sådana här jättepådrag, jag vill säga, vad var det då? Har du fått svar på det här brevet du köpte, skickade, skrev? Nej, det har jag inte. Det har du inte? Det ska vi se, ja. 28:44 där någonstans. 35, nu måste vara neråt där. Hej, vilken tur vi ville träffa er, precis. Har ni kväll? Ja, självklart. Det är bra allihopa. Ja, nej, jag har slutat med gården alltså. Nej, det är bra. Ja, när vi är mammor, det är väl bra. Nej, det är inte bra. Spelar spel, har du med? Visst har vi trevligt. Kolla, nu vi har ingenting att göra, de har inte öppet. Men vi har öppet på lördagarna. Du kan åka till Kista ungdomsgård, va? Nej, alltså på dagen. Men jag var på ett möte i måndag som fick höra att man funderar på att stänga en dag till i veckan. På ungdomsgården i Kista, på grund av att det kommer ungdomar som inte bor i Kista, utan från alla andra förorter. Ungdomsgården, de har inte varje...
Är det så? Ja, då kommer man till Rinkeby också. Ja, det är det. Jag vill höra er version också, va? Nej, det är inte sant. Det är inte det? Det är inte det. Nej, ställ upp och jobba. Det är jättebra att få höra. Det är bara en jävla rasister där borta som vill ha bort ungdomar från som kommer från Rinkeby. Är det bättre på den gården än vad det är på våran, då? Ja, det är mycket mer folk. Väldigt mycket bättre, eller? Mycket mer, ja. Det finns... Rinkeby, det finns... Ja, men är det vackrare flickor, eller vad är det? Ja, vackra flickor, det är bättre där. Det är snygga brudar där. Ja, men om ni börjar jobba där så kanske det kommer mer gulligare tjejer, va? Då blir ni nöjda. De vågar inte komma hit. Ja, men det bara börjar långt. Fan, då är det finns de idioter som våldtar eller våldtäkter dem där. Ja, men alltså, nu, de är rädda att komma hit. Ja, men nu finns ju vi. Ja, vi är rädda. Det är en massa föräldrar ute. Ni är också en tillgång, en enorm tillgång. Ja, de är rädda. Om då åker ni och hämtar dem och så följer ni dem hem. Och era pappor, varför kommer inte de ut på kvällarna med oss och går och ser era pappor? Jag faktiskt kommer till ungdomsgården. Ja, varför inte? Det är inte klokt. Tala om varför. Nästa gång det finns det en turkisk ungdom där. Hon skulle döda honom. Nej, varför skulle din mamma göra det? Hon tänker att kanske han går ut till någon diskotek eller så här, fixar det. Nej, min morsa är det. Hon är svartsjuk. Men om din mamma skulle komma då? Skulle hon få det för din pappa? Ja. Det skulle hon. Ja. Med oss på nattpromenad så här. Jag skulle slå henne. Skulle du göra det? Ja. Varför då? Du vill inte att din mamma ska? Nej, varför inte? Nej, jag vill inte att hon ska se. Vadå alltså, se? Hur det är. Hur eländigt det är. Vet inte hon det ändå då? Hon tittar väl på tv, hon leker. Ja, det rakade. Ja, det blev mer. Så jävla fint. Tjejerna, har du sett i Bubble Brown? Den där tjejerna som är läsa honom. Bubble Brown, varför har han så där ditåt i håret? Han har ditåt. Du kan dansa? Ja! Är det ingen disco där uppe? Här? Ja. Är det visst, Emma? Ska ni gå upp? Det är öppet. Vilka är där? Bra fråga. Varför? Jag köpte det till mig. Det luktar ingenting. Vad ska... Vi ska gå hem, visst. Vi ska faktiskt gå hem och spela på vägen. Så ska vi spela på oss. Det är så pillet eller när du kommer. En av vägen var att spela på. Jag skulle göra mig fin, förstår du, måla ögonen här. Ja, det måste vara en år. Ja, jag skulle peta sär ögonfransarna. Lågorna från förra helgen har slocknat. Men stadens kyla finns kvar och värmen inne på ungdomsgården lockar rastlösa själar. Hela vintern ska föräldragruppen orka stå för den eld som varken polisen eller några andra myndigheter kan skapa. Bara en hund kan veta hur den värmen ska passa sommarens kommande nyckfulla vindar. Men hemskt ofta tycker jag att när jag pratar med politiskt medvetna chilenare, ja nu går det inte att prata om ting för nu är det val i Chile, så har man bott här i Sverige 10 år och ungar som ränner på stan liksom. Och det här börjar jag känna så här, nej nu tänker inte jag vara snäll längre, nu ska jag börja prata om det här. Ordet snäll i Sverige, det var det ord som jag hatat mest under flera år här. När man såg, du är så snäll och så dumt. Jag blev förbannad. Det var så mindre värderande här, att du var så, man betraktade man som små barn. Jag vill inte att ni ska vara snäll med mig. Akta! Och så vidare!
Vad gör ni? Ser ni inte hur jag river papper? Vad kan ni göra för något? Gör pappersmassa för att tillverka. Så tillverkar man papper. Vi är så fattiga i Rinkeby så vi måste tillverka vårt eget papper. Det är vackert. Så vi skriver dikter. Vi pratar om att man skulle samla ihop lite. Ja, det kan jag hjälpa till. Samla ihop lite kvinnor och försöka prata om att få något kvinnokafé eller någonting sånt där. Där inga grabbar ska vara med. Man ska vara fri någon gång. Ja. Jag tänkte säga det. Ska jag prata lite engelska? Vär till. Så är det räcker det? Ja. Det är bra. Jo, bra. Det är bara en kika. Små. Okej. Jag vill lägga fram. Jag vill inte ha. Jag vill lägga fram. Jag vill lägga fram.